Min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten, men finner ingen ro. Han var föraktad och övergiven av alla. En plågad man, van vid sjukdom. En som man vänder sig bort från. Han var föraktad, utan värde i våra ögon. Men det var våra sjukdomar han bar, våra plågor han led. När vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Han blev pinad för våra brott, särjad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han var som lammet som leds till slakt. Han öppnade inte sin mun. Min Gud, varför har du övergivit mig? Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Thank you.
en man som just kom förbi på väg in från landet. Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus, tvingade soldater att bära Jesu kors. Det förde Jesus till det ställe som kallas Golgota. Där gav de honom vin med myrra, men han tog inte emot det. De korsfäste honom och de delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen, det vill säga klockan 9 på morgonen, som det korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det: judarnas konung. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu och stig ner från korset. Likaså gjorde översteprästerna och de skriftlärda narr av honom sinsemellan och sa: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han som är Messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom. Också det som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. Vid 6:e timmen, det vill säga klockan 12 på dagen, föll ett mörker över hela jorden och varade till 9:e timmen. Och vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Några som stod intill hörde det och sa: han ropar på Elia.
En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt vin, satte den på en käpp och gav honom att dricka och sa: låt oss se om Elia kommer och tar ner honom. Med ett högt rop slutade Jesus att andas. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. När officeren som stod vänd mot honom såg honom ge upp andan på det sättet, sa han: den mannen måste ha varit Guds son. Längre bort stod också några kvinnor och såg på. Och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakob den yngres och Josefs mor och Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen. Och där var många andra kvinnor, de som hade gått med honom upp till Jerusalem. Thank you.
Då det redan hade blivit kväll, det var förberedelsedag, alltså dagen före sabbaten, kom Josef från Arimataja, en ansedd rådsherre som också han väntade på Guds rike. Han tog mod till sig och gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött. Han kallade till sig officeren och frågade om Jesus verkligen var död. När han fick veta det av officeren skänkte han Josef den döda kroppen. Josef köpte linnetyg, tog ner honom och svepte honom i tyget. Han la honom i en grav som var uthuggen i berget och rullade en sten för ingången till graven. Maria från Magdala och Maria Josefs mor såg var han blev lagd. Vi ber. Tack Jesus för att din död på korset var för oss alla. För Simon från Kyrene som blev din kanske sista vän. För kvinnor, män och barn i folkmassan som följde dig. För medlemmarna i rådet som hånade dig och för soldaterna som gjorde narr av dig. För de två brottslingarna som hängde på varsitt kors på varsin sida om dig. För Josef från Arimataja.
Tack för att din död på korset var för hela jorden som en stund blev helt mörk. För hela universum där solen förmörkades. Tack för att din död på korset var för alla dina vänner som i rädsla, ångest och förtvivlan stod på avstånd och såg det som hände med dig. Tack för att din död på korset är även för oss. Oss alla som lever idag och alla som kommer leva i din värld. I Jesu namn. Amen. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.